Kommer ni ihåg den här filmen? Den heter Rätta farten, spelades in 1964 när Skanavabis deltog i en serie prov för att undersöka om högsta tillåtna hastigheten på lastbilar med släpvagn skulle kunna höjas med bibehållen eller kanske till och med ökad trafiksäkerhet. De trafikundersökningar som vi här talar om har skett på uppdrag av Kungl. Majestät och har utförts av Statens trafiksäkerhetsråd i samarbete med Väg- och vattenbyggnadsstyrelsen och Statens väginstitut. Fordonsenheterna som användes under de veckor som proven pågick hade ställts till förfogande av Scania-Vabis, ASJ och Bröderna Fors. Scania-Vabis har dessutom på flera sätt tagit aktiv del i proven, bland annat med personal som samarbetat med undersökningsgruppen från Trafiksäkerhetsrådet. Från en skyddad plats på flaket hade två av gruppens medlemmar till uppgift att hålla uppsikt bakåt och per telefon rapportera till förarhytten när ett fordon närmade sig för omkörning, så att man i hytten kunde registrera omkörningssträckornas längd och tid. Provbilarna startades med cirka en timmes köravstånd från varandra och körde sedan dagsetapper på drygt 30 mil på en färdväg som gick Mälaren runt. Där alltså trafikintensiteten och vägstandarden kan sägas representera normala svenska trafikförhållanden sommartid. Här är provvagnen med den större längden, 27 meter, även den utrustad med apparatur och personal för provet. Förutom telefonförbindelse mellan hytten och observatörerna i vagnens bakände hade man bandspelare och räkneverk för att registrera iakttagelserna för senare studium och bearbetning. Redan under provens gång kunde man lägga märke till hur antalet trafikfarliga omkörningar minskade vid den högre provfarten, 70 km i timmen. Försöken ledde till att högsta tillåtna hastigheten för kombinationen lastbil och släpvagn höjdes från 50 till 70 km i timmen. En annan välkommen åtgärd för att förbättra transportkapaciteten och därmed transportekonomin var höjningen av högsta tillåtna bruttovikten på 10-16 tons vägarna som trädde i kraft den 1 april 1969. Visserligen utgör det så kallade tunga vägnätet bara 18% av landets totala vägnät, men det är ändå på de vägarna som 67% av transportarbetet utförs. Men högre hastighet i kombination med höjd bruttovikt ställer naturligtvis ökade krav på hög motoreffekt. Inte för att öka toppfarten. För att till exempel köra 70 km i timmen på plan väg med en tågvikt på 50 ton behövs inte mer än cirka 200 hästkrafter. Men när man samtidigt behöver hög dragkraft och hög hastighet, till exempel för att hålla farten upp för backarna i långtradarkörning, då är motoreffekten avgörande. Har man för låg motoreffekt måste man växla ofta. Hastigheten sjunker ordentligt i motluten och medelhastigheten blir låg. För att inte tala om vilka bilköer som bildas bakom. I tät trafik kan ett tungt ekipage med låg motoreffekt inte heller hänga med i trafikrytmen, utan blir ett irritationsmoment både för föraren och för övriga trafikanter. I flera västeuropeiska länder har man uppmärksammat det här problemet och infört bestämmelser som kräver visst antal hästkrafter per ton tågvikt. För närvarande fordras lägst 6 hästkrafter per ton och i Västtyskland har man redan beslutat om en höjning till 8 hästkrafter per ton från 1 januari 1972. Den nya Scania-motorn DS14 är en överladdad 14 liters V8-motor på 350 hästkrafter vid 2300 varv.
Det innebär 7 hästkrafter per ton vid 50 tons tågvikt. En väsentlig höjning jämfört med DS11:s 260 hästkrafter som ger 5,2 hästkrafter per ton. I de flesta länder på kontinenten har man betydligt lägre tillåtna tågvikter och där blir siffrorna i båda fallen gynnsammare. Den ökade motoreffekten märks framför allt i motluten. Uppför en längre backe med 1% lutning kan man till exempel med 5,2 hästkrafter per ton hålla en hastighet av högst 55 km i timmen. Med 7 hästkrafter per ton klarar man samma backe med en hastighet av 70 km i timmen. Det är en fartökning med närmare 30%. I praktiken kan man räkna med en fartökning av den storleksordningen i alla längre motlut med över 1% lutning. Effekthöjningen från 260 till 350 hästkrafter kan således ge avsevärda tidsvinster för den som kör i fjärrtrafik. Den nya motorns högre vridmoment, 125 kilopondmeter vid 1400 varv, underlättar också förarens arbete genom att han inte behöver växla så ofta. De flesta backar klarar han på en högre växel än han tidigare varit van vid och han klarar flera backar utan att behöva växla ned. Den högre motoreffekten behövs också i tät trafik för att kunna följa trafikrytmen. Det underlättar förarens arbete och ökar trafiksäkerheten. F140-serien är en välkommen nyhet för alla som sysslar med fjärrtransporter. Den ökar transportkapaciteten genom att höja medelfarten inom ramen för fartbestämmelserna. Ett nytt utvecklingssteg från Scania som berör alla trafikanter genom att trafikrytmen blir jämnare, trafiksäkerheten ökar.